ute på Sörmlandsleden igen. Det är 1 april idag, en torsdag, och vi ska vara ute till på måndag över påskhelgen. Vi har tänkt att gå från Näverkvarn, där vi slutade förra gången, till Tystberga. Det är en sträcka på ungefär 85 kilometer. Jag har precis kommit ut ur Näverkvarn och går fortfarande på asfaltväg här, men jag tror att vi snart kommer svinga in i skogen. Och så kommer den här etappen gå rätt mycket längs med havet. Jag har gått på landsväg ungefär 1,5 kilometer, men nu har vi svängt in i skogen för första gången. In i, jag tror det heter Fyrbergets naturreservat. Och här ska vi gå över en höjd. Och jag tror att när vi kommer upp på höjden ska vi få en fin utsikt över Bråviken. Lite klättring. Nu börjar man se havet här mellan träden. Det kommer bli kallare i natten. Planen för idag är att vi ska gå till ett vindskydd. En bit fram här. Från Näverkvarn till det här vindskyddet är 13,5 kilometer. Och den här vägen kommer nog gå en hel del längs med havet. Det är riktigt fint. Men det kan nog bli en del uppför och nerför också. Så det kan vara lite krävande, men vi får se. Det är ingen längre sträcka idag i alla fall. Men vi startade relativt sent. Vi startade vid 20:05. Så vi räknade att vara framme vid vindskyddet ungefär 8 eller 9 ikväll. Lagom tills att det börjar bli mörkt. Men den här dagen kommer nog bjuda på mycket fina utsikter som den här. Sjukt bra väder idag också, riktigt varmt och gott. Och rapporterna säger att vi ska ha bra väder hela helgen. Kanske kommer det mindre
skur imorgon eftermiddag, men det var bara lite duggregn. Sen kanske det skulle regna lite på måndag, men det är fortfarande ett antal dagar kvar så vi kan ändra sig mycket till dess. Nu ska vi se, var det lite. Ja, du hittar en bättre. Nej, jag vet inte fan om det är så mycket bättre. Det ser blött lite längre fram där. Det går nog bra. Jag hittade dig. Ja, bra. Här nere har vi en badplats. Men leden går här och sen går den in i skogen igen en bit här uppe. Det är riktigt varmt idag. Det är fan t-shirt väder. Det var länge sedan. Det är skönt som fan. Här har vi ett litet vägskäl. Det finns en rundslinga här. Alltså det går en alternativ väg som går närmare vattnet. Och vi tar nog den istället, så att det är nog härligare att gå nära havet med lite utsikt i det här härliga vädret. Här var det riktigt bra tältplats. Riktigt jävla fin sträcka här. Grymt väder också. Här fanns en jävligt fin grillplats ute på Rudde. Tältplatser här. Svartåhällen heter den här udden med rastplatsen. Och ett dass fanns här. Det är lite bord och bänkar och en eldplats. Bara lite längre förbi dasset här vid Svartåhällen. Här var ytterligare en till fin grillplats. På den udden där borta var den andra grillplatsen.
lite sämre med bra tältplatser. Kanske något lite längre in här, men ingen med bra utsikt. Här blir det lite parti med klättring igen. Så farligt som man bryter repet. Det kan nog behövas när det är blött. Nu har vi lämnat havet bakom oss och börjat gå in mot landet. Vi närmar oss Lilla Uttervik. Och sen därifrån blir det en bit landsväg, tror jag, till efter Uttervik. Och i Uttervik ska det finnas möjlighet att fylla på vatten. Det ska finnas kran där och det är den enda stället att fylla på vatten på den här sträckan. Så där får vi passa på att fylla på några liter som vi har till vindskyddet ikväll och imorgon bitti. Nu är det lite mer lättgången stig här. Det har varit rätt kuperat och så längst med havet. Mycket upp för och ner för och rötter och stenigt. Men jävligt fint var det. Etapp 38. Vi är där nu. Vi började här över Överkvarn. Nu kommer vi först gå hit till Uttervik. Där vi fyller på vatten och sen fortsätter vi vidare bort hit någonstans. Där vindskyddet ligger. Vattnet. Nu har vi hittat vattenkranen vid Stora Uttervik. Nu är det dags att fylla på vatten. Vi är tillbaka in i skogen. Vi börjar skymma. Klockan är 8. Vi har väl kanske lite över 4 kilometer kvar till vindskyddet. Så strax efter 9 någon gång borde vi vara där. Hoppas att det är ledigt. Nu börjar det bli lite kallt. Det var ju t-shirtväder en längre tid, men nu blir det snart stopp för att sätta på sig ytterligare en jacka. Min tunna vindjacka är på, men behöver en till extra tröja eller någonting till på det. Det blir säkert pannlampa innan man kommer fram. Nu är pannlampan framme. Det blir lite mörkare. Vi har fortfarande en bit kvar att gå till vindskyddet. Men det är jävligt skönt att vi väntade nu till påsk för att göra det här när ljusare längre. Vi hade egentligen tänkt att köra den här sträckan om fredag efter jobbet i höstas efter att vi gick till Näverkvarn, men då hade man inte många ljustimmar på kvällarna. Så skulle det bli att gå den här sträckan helt i mörker och det skulle inte vara så kul. Då skulle man missat väldigt mycket av de fina sträckorna som var längs med vattnet och så. Här har vi gravrösen. Från mellan 1500 och 500 före Kristus. Bronsålder.
Här har vi fler. Här är med resta stenar också. Det var cool. Här var till gravar alltså. Med resta stenar. Det här var ju nästan skeppsformat. Men inte riktigt. Eller kanske lite mer långhusformat kanske man kan säga. Men det är till här uppe. Så vill man inte vara här på dagen. Men det är... De är fyrkantiga och... rektangulära. Avlånga. Så jag säger att det nästan är... lite husformade formationer. Nu kommer vi ner till havet igen, vid en badstrand. Här inne i viken här finns också en badstrand. Badplats där. Vi ska gå... Det är en bit till, men det är förbi den udden där ute och en bit till så har du... Så har vi bättre vindskydd. På etapp 39. Vi är här och vi ska gå till det där vindskyddet där. Viggudden. Det är ungefär 2 kilometer kvar dit. Det här lät inte så kul för mörkret. Etappen är ledens längsta kustnära sträcka. Den går i flera smärre branta stigningar upp över karga klippformationer med vida vyer över Östersjön och ger många tillfällen till bad. Vi beslutade oss för att stanna här vid badplatsen vid Västra Koviken för att det var 2 kilometer kvar till vindskyddet och vi läste på skylten här att det var en del uppför och nerför på den sträckan och att det var mycket vyer också över havet och utsikt som man inte skulle få se när det var mörkt nu då. Så att det känns som att den sträckan är bättre att ta imorgon när det är ljust. Så, lite te på gång. Lite godsaker. Beef jerky som jag torkat själv hemma på mattorken. Sjukt god. Här, precis in vid stranden vid Västra Kovik har vi sovit en natt. Vi tog en lång sovmorgon, klockan är typ 10. Och så beslutade vi oss för att korta ner den här helgens vandring lite grann. Så det blir lite lugnare. Vi hade några långa dagar inplanerade för att få med vissa vindskydd och lite sådär.
Så planen nu är att vi ska gå ungefär 17,5 km idag, 17,5 imorgon, 15 i övermorgon och sen 10 på måndag. Nu har vi packat ihop och ska börja gå vidare snart. Soligt och varmt idag igen. Det var jävligt bra att vi skippade att gå den här igår. När det var mörkt. Jag tror att den här kommer vara jävligt fin. Den här sista biten som går längs med havet. Här var det en fin lägerplats vid havet. Här fanns ett gäng bra tältplatser, en liten flytbrygga man kan lägga ut. Nu kommer vi snart till vindskyddet som jag hade tänkt att sova. Se vad fan, vart det ligger någonstans. Det är någonstans här. Här nere är det. Ser ut att ligga jättefint. Fan vad fint. När jag går upp för backen. Ja. Kommer vi in på etapp 40. Och det börjar med en ordentligt jävla uppförsbacke. Vi börjar närma oss vindskyddet vid Mellsjön. Det är lite drygt en kilometer kvar dit.
vik längs med kusten så var det rätt mycket upp och ner. Rätt krävande terräng. Och även en bit efteråt var också fortsatte det med mycket upp och ner för. Nu har det på senaste biten varit lite mer lättgått. När vi kommer bort till vindskyddet så har vi gått ungefär en mil idag. Det är det sista vindskyddet på länge, så vi funderar faktiskt på att ta och sova där. Det var ett tag sedan vi var ute och gick, så att man inte är i bästa formen, och skönt att ta det lite lugnt också. Här har vi vindskyddet. Det här är taget. Här kör vi fan i natt. Det är en bra bit till nästa vindskydd och det är ingen sträcka man går på en dag. Nästa vindskydd kommer precis innan Nyköping i Ryssbergen vid skidbacken där. Men det siktar vi på imorgon enligt plan. Eller lite innan det, kanske bara så tar du upp tältet i skogen eller någonting. Jag tror härifrån dit har vi ungefär 26 kilometer tror jag. Då är vi igång på dag 3. Vi har precis lämnat vindskyddet vid Mellsjön. Och nu går vi först mot Koppartorp. Och sen går du uppåt mot Nyköping. Planen idag är att sikta mot Ryssbergen strax innan Nyköping. Här har vi lite utsikt över sjön där vi sov i natt. Jag tror att det är ute på den här udden där som vindskyddet låg. Gå fram här över fin hällmarksträng. Nu kommer vi in på etapp 41. Thank you.
Nu kommer vi in på etapp 42. Vi är vid Tunabergs kyrka, hembygdsgård här. Så, nu kommer vi in på etapp 43. Så, efter en jävla massa landsvägstramp här nu, så börjar vi på etapp 44. Här var kyrkan och hembygdsgården där vi tog en paus förut. Och så har vi gått upp och är här nu. Planen för idag är att nu först gå upp till den där vattenkällan där. Och sen efter den försöka hitta något, någon tältplats. Det finns ett vindskydd här som är ungefär 3 kilometer från källan. Men jag tror inte att det ligger särskilt avskilt. Det ligger bredvid en skidbacke och en friluftsanläggning typ. Så jag kan tänka mig att det är ett jävla spring där och det är jävligt, det är nära Nyköping också. Så att vi siktar på att hitta en tältplats någonstans här emellan. Fram till källan nu är det ungefär 6,3 kilometer enligt GPSen. Vi har gått lite över 20 kilometer än så länge. Vi har åtminstone 5 kilometer kvar till källan där vi ska fylla på vatten. Så jag kan laga mat för ikväll. Och sen ska vi gå en liten bit till och leta efter tältplats. Men nu slutar vi på runt kanske 26 kilometer idag. Nu går vi sista turen i skogen innan vi kommer till källan där vi ska hämta vatten. Men vi funderar just nu på att skippa den källan och pinna vidare till vindskyddet vid Ryssbergen. Det är ytterligare ungefär 3 kilometer. Men där finns det rinnande vatten, toalett och 2 vindskydd. Så, nu närmar vi oss Ryssbergen. En liten bit kvar genom skogen. Vi tar av här då på etapp 44,1 mot Ryssbergen för att komma dit till vindskyddet. Här har vi anledningen varför det heter Ryssbergen. Bara runt hörnet här så är vi framme. Här. 2 stycken vindskydd. Perfekt. Inte det mest privata stället, men ändå, det är inte någon folk här. Jag stod på någon joggare på vägen hit, men i alla fall verkar det lugnt. Nu är elden igång. Tältet uppsatt. Här sover vi riktigt bra i natt, tror jag. Sen imorgon ska vi gå cirka 15 kilometer. Större delen av den
turen kommer gå genom Nyköping. Nyköping skymtar där borta bakom träden. Och sen ska vi till Horasjön, tror jag att den heter. Och där ska vi sova vid ett vindskydd. Och sen imorgon är det ungefär 10 kilometer till Svärta kyrka. Där vi ska avsluta ta bussen hemåt. Så idag tog vi en rätt lite monsteretapp. Det var ungefär 28 kilometer tror jag. Så nu är vi i fas igen enligt den planen som vi satte upp andra dagen. Så fast vi tog två lite kortare dagar planerat så har vi kommit ikapp där. Det här är min kära fästmö som idag slog personligt distansrekord för vandring på 28 kilometer. Innan var rekordet 23,5 kilometer. Tog vi när vi gick från... vad fan var det? Jag tror att det var... det var när vi gick från Hälleforsnäs till Katrineholm tror jag. Det var 23,5 sista dagen vi gick. Just det. Och så är det första gången hon är ute och vandrar i Trailrunner, så jag lyckas övertala henne. Ja. Efter mycket om och men, och hon har varit väldigt nöjd med det. Precis. Hon fick ett par likadana som jag har, eller samma modell. Ultra Timps, Timp 2. Och det har funkat riktigt bra, inte blivit blöt en enda gång. Absolut inte. Och mycket lättare och skönare än att gå med kängor, va? Absolut. Så, här är vårt lilla kryp in. Då var det dags. Dag 4. Idag blir det en del stadsvandring genom Nyköping. Men det är fortfarande en liten bit kvar när vi kommer dit. Och sen ska vi vidare förbi Nyköping till Horasjön. Där vi tänkte spendera sista natten i vindskyddet. Varm och fin morgon här. Där borta skymtar Nyköping. Här har vi en labyrint. Det
även kallad Trojaborgar de här. I Sverige finns omkring 400 sådana här labyrinter och de anses ha haft koppling till fruktbarhetsriter i folktron. En sådan rit skulle enligt folklivsforskare kunna se ut som så att en ung man skulle befria en jungfru som stod i mitten av labyrinten. Detta kan ha utförts på våren och symboliserat att den livsbringande jordgudinnan fördes tillbaka till världen efter vintern. Även danslekar har förekommit i Trojaborgarna och det finns nedteckningar om dessa ända in på 1900-talet. Det finns ett tiotal sägner om sådana lekar från Sverige, Danmark, Finland och England. Som samtliga kretsar kring en flicka i mitten som ska befrias av en eller flera unga män. Nu kommer vi in på etapp 45. Så här ser det lite bättre. Här är vindskyddet som vi natt. Nu kommer vi gå igenom Nyköping här. Vi är här nu. Kommer gå längs med ån. Upp här och upp där till Hovrasjön. Det är målet för idag. Lite godsaker. Kanske några energibars. Postskum. Nu är vi vid busstationen i Nyköping där vi bussen vi skulle till när vi kom för tre dagar. Och sen på andra vägen. Där vid hållplats K tog vi bussen mot Näverkvarn. Och nu ska vi fortsätta på Sörmlandsleden genom Nyköping och upp till Hovrasjön ikväll. Som ligger i utkanten av Nyköping på andra sidan stan. Så det blir en del stadsvandring idag, men jag tror också att det kommer bli fin. Det går större delen av tiden längs med Nyköpingsån. Och jag tror att det kan finnas en del fint och sevärt längs med vägen. Vi är inne och tittar på fästningen.
Nu blir det lite rast vid Nyköpings hus. Nu lämnar vi Nyköpings hus här och fortsätter upp längs ån. Tar du ett steg tillbaka till en tid där gudarnas makt och nornornas väv var det som styrde våra liv. Då skulle du veta vikten av skörden. Du skulle förstå att ingenting är gratis. Speciellt inte gudarnas välvilja. Varje höst är det tid för skördeblot, ett tack för det du fick och ett offer till nästa år. En stund man både ger och tar i hopp om att skördeguden ska lyssna. Låt oss hoppas att Frej hör dina böner. Låt oss hoppas att du offrade tillräckligt. En gammal stenmur.
Nyköping och etapp 45 och börja på etapp 46. Det är en liten bit här fortfarande i utkanten av Nyköping. Men sen är det skogen fram tills vi kommer till sjön. Går vi över ån den sista gången. Nu har vi sedan lite bit tillbaka lämnat civilisationen i Nyköping. Och nu blir det bara skog fram till vårt mål för kvällen. Har vi lite fin hällmarksträng här. Hjortar. Så det är hornen. Nu är vi snart vid vindskyddet vid Hovrasjön. Man skymtar sjön här framme. Jag bara upp fram till sjön här och så följer en liten bit. Så är vi framme vid vindskyddet där vi ska slå läger för vår sista natt här på Sörmlandsleden. Är det sista natten för den här gången i alla fall? Vi har ju några etapper kvar att gå. Men här har vi vindskyddet i alla fall. Ligger riktigt fint till. Det här blir grymt. Har vi samlat ihop lite ved och brasan är igång. Snart blir det att slänga på några korvar på grillen.
Nu är det dags att ge sig ut på den sista etappen för den här gången. Det är till Svarta kyrka och det är ungefär en mil dit. Därifrån tar vi buss och sen blir det byte igen och ytterligare buss och åker vi till Gnesta där vi tar pendeln hem till Stockholm. Lämnar vi vindskyddet där vi sovit i natt. Det var ett riktigt fint ställe att sova på med solen som gick upp här på andra sidan sjön i morse. Det ligger under inflygningen till Skavsta flygplats så att man blev lite förvånad igår kväll när kom ett ljus i horisonten som kom närmare och närmare och innan man förstod att det var ett flygplan. Jag tänkte först bara, vad i helvete är det där så här? Så nu hörde man ljudet till slut och visade sig vara var i flygplanen. Men det var inte direkt något man stördes av. Det var snarare att det var lite mysigt på kvällen med en stjärna som dök upp som blev starkare och starkare och för att sen visa sig vara ett flygplan då. Ja. Nu känner man sig så lätt så harmoniskt och lugn. Ja. Nu ska vi lätt tyvärr åka hem. Ja, tyvärr blir det det. Nu är semestern slut. Jaha, nej, där fanns det källa. Det var den som var på kartan, det var inte den där. Det är lite kallare idag. Det snöar till och med lite grann. Väldigt lite men trots allt snö. Nu har det börjat snöa mer. Fortfarande inte så jättemycket men lite grann i alla fall. Nu satte det igång ordentligt här med snön. Så, nu kommer vi in på etapp 47. Här sover vi i natt, här är vi nu och vi ska hit upp till Svarta gård. Det finns en busshållplats där vi tänkte ta bussen ifrån. Och helt plötsligt har landskapet förvandlats till ett vinterlandskap.
Så, då går vi in på etapp 48. Här finns det också en bussplats, Svärta. Men den skulle först gå om, vad blir det, cirka 2-3 timmar. Vi satsar på att ta en buss som går uppe vid Svärta gård. Den går om ungefär 1 timme och kvart. Det är 1,3 kilometer dit. Det är lite busväder just nu. Blåser en del och snöblandas regn. Så vi kommer upp här till Svärta kyrkan nu här. Tänkte att vi se om man hittar något bra ställe där man kan få lite väderskydd där och sätta oss och käka lite lunch innan vi går sista kilometern upp till bussplatsen. Ja, nu är vi borta vid Svärta gård och väntar på bussen för att åka hem. Jag tror att vi, jag har inte räknat på det, men jag tror att det blev runt 70 kilometer sammanlagt. Vi hade planerat egentligen att gå till Tystberga och det skulle vara ungefär 15 kilometer längre. Men vi tog ju 2 lugna dagar i början och det var jävligt skönt för det var väldigt kuperat terräng de dagarna. Och så spurtade vi istället på tredje dagen fram till strax innan Nyköping. Och sen har det blivit lugnt de här 2 sista dagarna också. 80 kilometer slutade på den här gången. Så det var allt för den här gången. Vi fortsätter väl på Sörmlandsleden här om några veckor. Jag har inte bestämt någonting när, men vi fortsätter väl härifrån och vidare. Får se vart det slutar den gången. Men det blir väl kanske en 4 helger till innan vi har hela leden klar. Om du gillar kanalen så hjälp den att växa genom att prenumerera och trycka gilla på filmerna. Vi syns nästa gång. Vänd dig om. Lite snöoväder. Nu väntar på bussen.